Ja, kära, kära vänner. Nu är det dags för en ny vecka. En ny vecka i det här globala folkbildningsprojektet. Tänka sig. Mm, tiden går. Det gör utvecklingen också. Det rullar dit som det lutar. Ja. Jag tror inte så många har missat det. Nej. Det handlar om den allmänna medvetna medvetenheten. Det här är ett globalt folkbildningsprojekt. Det tror jag också de flesta ser. De flesta börjar se också. Det är väldigt många i alla fall börjar se att ja, det här kan väl ändå inte riktigt vara som förut. Det här är någonting lite annorlunda. i alla fall. Någonting har hänt alltså. Ja, och nu händer det ännu mer grejer. Riktigt ordentligt alltså. Mm. Konstigt. Det är från det lilla till det stora hela tiden. Det går i ett också. Ja. No. Det är fantastiskt. Ja. Det här är det sista myset. Det i april. Det mm. kommer värme. Mm. Hettan. Temperaturen stiger. Undrar vad det är för något. Ja, metafor. Det kan man fråga sig. Det kan man fråga sig den 29 april. 2024 när det är ny vecka och det är dags för ett... Mm. Ja. Ni är fantastiska. Mm. Och ju mer vi bökar efter saker och gräver och donar och har oss, ja... Desto mer finner vi hela tiden. Mm. Det är speciellt alltså. Det gäller att vara trägen, det gäller att hålla i. Ja. Fantastiskt. Och eh, ni ska ha det allra största tack för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Ni ska ha det allra, allra största tack för gåvor på Swish och på Patreon och för att ni följer på karlnorberg.se och att ni hakar på Mm. Otroligt bra. Det är massa saker som är konstiga. nu. Underrättelsetjänsterna. Mm. De verkar ha blivit helt förvirrade. Eller? Det kanske har varit så. Tutti, liksom. Alltid. Ja, det kan ju vara så. Det kanske skapades med det syftet. Det kanske är många grejer som har skapats länge, länge sedan med ett helt annat syfte än vad vi har fått klart för oss. Det vet man ju inte riktigt. Men det verkar på något vis som att det är många saker som ligger med. Och det ska jag säga till er först som sist också. De här diskussionerna i trådarna. Vilken utveckling alltså. Det märks precis som att jag tagit, fått ett anslag någonstans i... Ja, sinnelaget. Det, det kommer många, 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 många input som har väl så stark bäring på verkligheten, men ändå helt olika. Olika infallsvinklar på samma sak. Är inte det konstigt? Eller är det liksom en naturlig del av det här? Det vet man ju inte. Det kan ju vara liksom den organiska tillväxten av den allmänna medvetna medvetenheten som gör sig påmind. för många har börjat tänka själva. De får aldrig in den här katten i det här lilla formatet igen. Alltså, Nej, det går inte. Den vet att det är jättelätt att hoppa över kanterna bara. Det är för dum låda liksom. Ja, boxen. Ja. Och, och sen är det nästan som man undrar om det inte är liksom nästan som små lekar. Det var ju en olycka uppe i, i Roslagen. Och, och ja. Jag vet inte. En bil som körde över kanten. Mm. På färjan. Två personer drunkna. Mm. Polisen har ju starta en utredning om vållande till annans död. Och, mm. och vårdslöshet i trafik också. Mm. Vem som blir svarande på det där det vet vi ju inte eftersom de två som var i bilen var ju, den ena kan väl åtminstone antagas köra förut i bilen dit hen alltså dit till färgen Det kan vi vara överens om. Men, men sen är det så, jag vet inte. Antyder man något i det här kanske? I USA var det väl någon som äh, drunknade i en elbil och, och, och jag vet inte hur det där gick till riktigt. Ja. Mm. Ja, det kan ju vara olika saker alltså. Elbil och styrning för optik för, tycker det regnar kanske är rimligt. Ja, mm. och någon tror att om det är en elbil så då Lärare vill väl bli nedtystad. Jag tror inte det ändå. Det är det som inte hände. Det blev ju tvärtom. Åtminstone sitter jag här. Men mm. Jag säger inte att det är på det ena eller andra sätt. Jag bara reser frågan för att vad är det var konstigt. Jag vet elbilar, det är väl inte... Ja, eller hur går det för elbil? Går det bra för elbilarna? Nej, det gör det inte. Nej. Nej. Det är inte så modernt längre, va? Nej, det är inte det. Mm. Visste man inte bättre skulle man tro att det där var lite halvrisigt gjort från början just för att åstadkomma den här effekten. Mm. Nog hade man kunnat göra det där bättre om man hade velat. Mm. Ja. Det vet man ju inte riktigt hur, hur man har tänkt där alltså. Ja. Och, och ja. I, eller, jag vet inte, jag fattar inte riktigt det där. Var... Ja. Hur kan det vara egentligen? Mm ja, Det är hänt förut i alla fall. Det är, är det ju liksom helt säkert då. Men ja, faktiskt. Mm Ja. Konstigt. Mm Bilen gör ett svanhopp och dyker rätt ner i vattnet och flyter en enda sekund, säger Ingemar. Måste vara tung den här bilen då? Mm. Jag vet inte. Mm. Ja, jag är konstigt. Mm. Man kan ju undra alltså. Elfel kanske? Mm. Gick inte att styra. Ja, Man vet ju inte. Lite olika det där. Mm, äldre par i 75-årsåldern. Ja. Vet ju inte. Men det är många också som försöker hitta vanliga förklaringar till det där. Och det behöver man väl inte söka efter det, om det är något ovanligt man ska titta efter. Mm. Ja, det där vet man ju inte riktigt. Självkörande sådana där det har man ju Hört och, och, och ja, självaxeleraren har man också hört om. Ja. Och Tesla blev, blev en dödsfälla. Mm. Det vet man inte hur det här har gått till. Nej. Och väskor flöt upp också. Så märkligt. Så märkligt, så märkligt. Mm. Men många tycker ju att det är någonting som skaver i det här alltså. Ja. Det är det. det. Här är en skillnad nu, det kommer mycket lättare. Det är inte självklart att det är som det, är som det står i tidningarna. Det är mera så att den övervägande eller tror inte alls på det som står i tidningarna och, och tycker att det verkar konstigt. Och är det inte så, så då är det väl så att säga, allt väl då. då. Men det verkar ju ha varit så överlag att det har ju varit väldigt lång tid. Alltså. De har ju planerat. Intressant. Mm. Och Jag är inte säker på att man ska släppa dem, liksom ge dem fribrev i det här. Mm. Det verkar ju vara på något vis så att det här med gruppdynamiska utvecklingsprocesser Ja, Överlag, alltså, hur blir det med det där till exempel det här med... med uh, tillhöra kontroll och, och samhörighetsfasen i en korrumperad struktur alltså. Det är inte det som är upplagt för att på något vis om det finns människor som faktiskt inte är där av, eller främst av anledningen att de försöker sko sig själva materiellt då. Hur blir det då? Det kan man ju tänka på lite grann. Så det var, hur måste det bli? Det måste bli en konflikt inuti organisationen förr eller senare. Ja. ja. Det är ju det. Och Tillflödet av de där, jag vet inte, det går ju så till eller i så fall till på så vis att de redan befintliga organisationer som är korrumperade måste rekrytera allt fler nya. I bottensegmentet eller längre ner i alla fall i strukturen. Fisken ruttnar ju som bekant från huvudet. Mm. Det där går igen lite grann i, som ett tema idag på något vis och, och lustigt nog tycks det gå igen i flera sammanhang. Noga räknat i princip överallt där man tittar. Och det är ju undligt. Kan det vara någon form av naturlig process i det också? Och, och varför hamnar alltid de längst upp, de som verkar sämst lämpade för kan det här? Kan det hänga ihop? Kan det vara liksom lite, ja, en given förutsättning för att det ska bli som det har blivit? Ja, det kan man ju tänka sig. Mm. Korruptionen, ja. Mm. ja och det är ju sällan korrumperat för att verka för marxismen eller leninismen eller vad de nu kallar ismen för. Mm. Det är ju ett enskilt intresse det också. Alltså. Mm. Konstigt på hela taget alltså. Det verkar som att själva insatserna för att motverka den djupa staten har planerats till och med kanske längre, ur ett längre perspektiv än vad den djupa staten har planerat nu i alla fall. Mm. Ja, det är klart att de får ju, hamnar ju rätt mycket i efterhand om helt plötsligt att, eh, låt säga att det sker någon form av eh, dramatisk omvälvning på informationsrörlighetsplanet. Typ som att eh, man byter huvudriktning med 90 grader och, och går från att vara horisontell till att, eller vertikalt, till att bli horisontell istället. Mm. Och Det är klart att det behövs ju trumpeter, megafoner och, och, och såna här grejer. Folk som läser och tyder ut och förklarar och så, det gör det ju. Mm. Som förstår det där men och, och sen, men sen är det ju ändå så att säga på bredden det som skapar storleken och tyngden i det här. Mm. Så är det ju. Och kan man hela tiden få så att säga bäring på djupet i den här formationen eller i det här fiskstimmet som jag brukar säga. Ja men då är det ju som det är. Det kan inte vara på så många andra sätt faktiskt. Mm. Och Vi börjar med lite smått då men det är ju ändå så, inte sådär skitsmått ändå därför att på det här temat bokförda formar och tappningar, det är ju lite travestering då på form i idrott till exempel. kan ju vara en sak. och, och ja. Formatet på bokföringen kan ju vara, vara en annan och, och, och så vidare. Och det, det visar sig att skogsbolaget SCA ja. så skrivit ett avtal då, som är Svenska skidförbundets längdlandslag eh, ja. glada. Då, alltså, de, mm. Hur mycket pengar det handlar om vill inte Ulf Larsson då, som är VD för han vill inte tala om det. Men SCA har väl andra problem också, har de inte det? Hur var det där han Per Lindvall, det kommer någon ihåg honom. journalisten? För länge sedan hade jag och han massa kontakter, jag förklarade för honom hur pengar funkar och sådär. Det var lite för vidlyftiga förklaringar kanske. Slog det mig sen? Mm. Jag var ju liksom lite lätt naiv, om ni kollade på det här, och Lotta i Landet Falukorv. Jag trodde ju faktiskt lite grann på Lotta Gröning också, det gjorde jag. Mm. Hon som vart utsatt för påtryckningar ovanifrån. Mm. Men det var långt ifrån att det var många som undrade vem är i helvete är det som utsätter henne för påtryckningar och jag uttrycker mig inte rakt då, heller i den här korrespondensen. Eller mejlkorrespondensen. Det gör jag ju inte. Nej. Men ändå verkar det som att det förekommer ju. Hon vek ju och fick vara kvar på insidan. Jag fick Expo. <laughs> ja. Men det verkar ju gå till sig. Ja, så mycket fattig ja. jag nog inte var. Jag hade ju redan innan en aning om att det var på den ena eller andra viset om man säger. Mm. Och det hade jag aldrig, alltså. Ja, just det alltså. Mm. Ja, Lotta måste väl tänka på hästarna och Ja, allt sånt där som man måste tänka på när man sitter i tv-soffan. Mm. För det gjorde hon ju. Mm. Ja, det är konstigt det här. Ja, ja. Och det är en om, ett omfattande avtal över tre år, så det blir ju en större summa, säger sca den här då. då. Och han berättar att företaget är aktivt med att sponsra 20 lokala kultur och idrottsföreningar omkring, 120 av de föreningarna i Medelpad och har huvudkontoret i Sundsvall där Greta Pläger, ja. ja, just det, hon demonstrerade. Hon hade med sig massa sådana här ledare för olika miljöorganisationer också för säkerhets skull, bland de ja, åtta stycken demonstranter som var där. Ja, hon var ju till och med ackrediterad i bolagsstämman där också för säkerhets skull. Ja. Mm. ja, det var ju just det här. Det verkar ju liksom riggat. Hon kom inte på det när hon var på plats. Sådana... Så hade man det där på storstadens hotell också. Ah. S, ja ja. Sitter mm. Handelsbanken. Mm. Handelsbanken. Mm. Det gör ju det. Vad hette han då? Han den här äh, VDn där. Mm. Per, Pelle? Jag vet inte. Mm, jo det vet jag. Hade inte han, hade inte han någon korrespondens där med han Sverker Martin-Löfs son Jonas? Va, tror jag. Var det, något, var det inte någonting om bilder? Från en resa i Tyskland? Ja, några glada jaktbilder kanske? eller? Ja, Jonas hade ju frågat det om han hade... O, o, om... Äh, ja. Boman ja. Per Boman. Om man ville att Jonas skulle publicera de här bilderna. Och, och, och Jonas anmälde olaga hot. Och, nej, det gjorde inte det han. Äh, Moberg förlåt. Um, anmälde olaga hot och Jonas blev förvånad. Undrar ja. undrade av vilken anledning anser du anser det vara ett hot. Var du något, tyck, är, är det några bilder speciellt du tänker på? som du, Kanske menar det olämpliga för dig att jag publicerar, eller hur menar du här? Ja, det blev ju ingenting av det, det var konstigt. Mm. Och vi har huvudkontor i Sundsvall, här säger de här. Ja. Och, och vi har alla våra egna produktionsanläggningar i Norrland vi köper skog från skogsägare i norra Sverige. Det är viktigt för oss att vara en aktiv del av lokalsamhället där vi finns och det kommer att fortsätta att vara, ja det tror jag absolut att SCA kommer att göra, men det är ju det här med formar och tappningar, det är ju ungefär som, vad ska vi säga EU, kanske dra till med något mer, NATO kanske? Ja. Kan det finnas fler sådana här grejer som är konstruerade för att upprätthålla den djupa statens fria marknad? Ja, det kan ju vara så, det kan ju vara, kanske SCA har en vet man ju inte. Ja, vem det är en grundare där, det var väl inte en annan med också? Jo, det var det. Ja. Mm. Och man sett ja. ja. Det är konstigt det där. Det sitter liksom djupt. Det gör det Ja. ja. Och hur var det med den där bokföringen är så Hade de inte lite hål i den? Det fattades väl sju miljarder på ett ställe i alla fall. Men, men det, ja, det susar bland tallarna och granarna. Hur mycket tallar är det inte kvar men de... men det finns några Concorta konkor kanske de heter då. Ja just det. Men det spelar roll om man bokför sådana här grejer då hur, hur gamla träden är och, ja, och sånt. Kan det vara så att det, de här värdena är lite uppskrivna? Men hur blir det då? Kan man inte köpa aktier i det där också? Allmänt sådär alltså. Är inte det någon form av trolöshetsbrott där, om man håller på att fiffla med bokföringen och skriver upp resultatet för att kunna hålla på med vinstutdelning? Jo, men det tror jag faktiskt att det är. Det skulle jag kunna föreställa mig, så får man inte göra. Nej, men, men inte ens i det svenska rättssystemet tror jag. Nä. Och naturligtvis kommer då SEO att precis som Ja, det är det paska då och, och, och i fortsättningen då stötta elitlagen Timrå och, och Giffarna alltså. Mm. Ja, han pe med pennan där Oleg. Mm. Ja, det är ju jävligt konstigt alltså. Mm. Och ja, och att skogsbolaget nu kliver upp på den nationella sponsorscenen kommer bland annat att synas på längs, längdlandslagets dräkter och även i samband med skidspelen i Falun. Men varför gör man sådana här grejer då egentligen? I, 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 vad är det för liksom marknadsmässiga opinionsbildningseffekter? Det är ju det att folk i allmänhet tycker det är roligt att sitta och kolla på, på den här idrotten. Och kan man tänka sig eller något. jag vet inte. Det, det måste ju ha med saken att göra i alla fall. Och då kan man väl kanske tänka sig då någonstans att... Ja, då blir det någon form av positiv grej med det här. Det är ju konstigt. Är det så att man tar höjd för någonting på grund av... att någonting är någonting som kanske inte skulle uppfattas som riktigt lika positivt? Det är inte så att de får jättemycket mera kunder eller tjäna mer pengar eller sådana saker. Eller är det någon sån här allmän välvilja mo mot eh, ja, välfärden eller samhället i stort. Det verkar ju inte liksom när man tittar på hur eh, bolaget fungerar i övrigt så där. Och det verkar inte den här Per Lindvall, han verkar ju inne lite grann på det spåret på något vis. Ja. Och så minns vi den där jaktstugan. Just det. ja. I den rena jägarna-romanen där. Var det fullt i och i trakterna där? Mm. Just det. Ja, just det. De hyrde av något, något ställe där också i Torpshammar, heter det, bredvid Fränsta. Ja, ja. 112 lägenheter bara. Mm. Och, och det var förresten dåligt med sängplatser på, på, på jaktstugan. De fick bygga ut. Den var ju renoverad den där jaktstugan för en kvarts miljard. Typ. Ja. Ish. Mm. Ingen innebörd i det kanske. Mm. Man vet ju inte riktigt sådär alltså. Och, och konstigt. att alltså, Det är jätteskojigt. Det här är ett väldigt fint landslag det här. Och, och. Ja, de har ju problem med vallan. Det glider dåligt ibland alltså. Det är hög friktion och risken är väl nu här att det kommer mer friktion, för det är väl mycket snack om det där med astma grejerna, är det inte det? Mm. Det verkar väl precis som att ryssarna antyder att det är, det är mer än så. Men de är ju andra sidan riktiga fuskare alltså på det viset, för det har det stått i tidningen. Mm. Och norrmännen är ju rätt dåliga också. Det, det har ju till och med gått så långt så att de håller ju inte ens sams i, i Nordiska Unionen längre. De börjar skita i det där med... med de, verkar, de verkar gå mot unionsupplösningen, men jag hävdar med viss en fas jag håller med Jacob Wallenberg i det fallet alltså. Frågan är om det här är... kanske är bra att vi skulle ha en stor republik kanske? Med en konstitution som, ja vad ska vi säga, med andra republiker. Kanske alla republiker skulle ha konstitutioner som utgick från individen. Med individens rättigheter. Mm. Och ja, någon form av militärpolisiär verksamhet som i främsta hand har som uppgift att se till att befolkningens rättigheter och konstitutionen hålls fria att verka och fria från angrepp då? Kan det vara så skulle det skulle vara? Ja, hur går det med internationell rätt då, tror ni? Hur kommer det sig att man släpper in ett gäng löskefolk som har monarkier i det här? Det verkar ju vara mest strul i de där monarkierna. Det verkar inte alls så glasklart. Och alla har inte samma avskräckande exempel från intellektuellt övermod, alltså som vi har med KU, alltså konstitutionsutskottet, de har ju, och, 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 kan ju i alla fall i förekommande fall ha en domstol med någon form av påföljdsmässiga effekter. Alltså i händelse av att man blir fälld för något i det här, men det har ju inte vi här. Hur går det med maktdelningsprincipen i de sammanhangen? Att en håller koll på en annan och så vidare där. Mm. Vi kommer tillbaka till det, för det verkar vara ett tema det här på något vis. Alltså. Och Skidförbundet har alltså som ambition att positionera sig som det grönaste idrottsförbundet och vill vara med på den, resa. eh, ja, den resan. Alltså, vi är Europas grönaste ja. ah, Europas största privata skogsägare och längden är som Ja, till mångt och mycket utövas i skogen. Det finns logik i att vi väljer att stötta elitverksamheter som har koppling till skogen och det vi håller på med. Med hållbara produkter ja, som skapar klimatnytta. Ja, men om de har fuskat sig in i helvete med bokföringen av skogsbeståndet, blir inte det lite tokigt då? Nej, jag är inte säker. Alltså, jag såg någon sån här karta faktiskt. eller De har såna här datorer, eller bärbara datorer. Mm. Och, och, och man kan definitivt se att det är någon som har varit och valsat med, eller kokat kan man säga, eller masserat. Ja. De här värdena i de här kolumnerna och rutorna. Mm. Det, det är liksom ingenting att diskutera om. Mm. Och dessutom är det här kopplat till satellitbilder, så det kan man vara alldeles, alldeles säker på. Mm. Det är jätteavancerade apparater det där. Faktiskt så. det mm. är Mm. Men det är märkligt mycket driftstörningar på dem, verkar det vara. Det kan man inte vara riktigt säker på. Mm. Mm. Det verkar också, så att säga, driftsäkerheten verkar... Ja, märklig, så kan vi säga. Ja. Och här är skidåkarna från Västernorrland som är med i längdanslaget Frida Karlsson och Sollefteå William Poromaa från Fränsta, ja, det ligger ju nära då, Ljungaverk och så där och, och sen är det en till då, Ebba Andersson från Sollefteå. Och även Länglandslaget, välkomna samarbetet. Samarbete med Jag kommer att vara en viktig del av vårt arbete för att bibehålla, förstärka och bygga vidare på grunden för vår långsiktiga målsättning att bli fler och bättre, skriver längdchefen Lars Öberg i ett mejl där han berättar att pengarna bland annat kommer att gå till barn och ungdoms och juniorverksamhet. Ja. Man skulle väl nästan kunna säga att i det här läget av utvecklingen så är det nog, det är nog så det är tänkt. Mm. Men jag tror inte det befriar liksom, uh, de här trolöshetshandlingarna, Jag tror inte det passerar ändå, alltså för dem alltså. Man får göra så gott man kan, man tar vad man har som kaisar sa. Mm. Det här gänget som är nu är kanske inte ens tillsatta för så mycket annat heller. Ska vi väl lägga till då kanske. Jaha, kinesiska utrikesdepartementet säger då att USA står inför ett nederlag i Ukraina. Helt plötsligt säger de så här, väldigt dramatiskt alltså. Det faktum att USA i hemlighet levererar långdistansmissiler till Ukraina offentliggjordes nyligen och detta orsakar oro och det är naturligtvis oro för det internationella samfundet som tycker att det här verkar Jättekonstigt alltså. USAs tillvägagångssätt som tidigare avskräckt ukrainska attacker på ryskt territorium, är numera en att eskalera konflikten och ett hänsynslöst val i ett försök att till varje pris förändra situationen i Ukraina som utvecklas i en allt mer ogynnsam riktning för USA. Då. USA levererade de här då missilerna och det kommer inte på något sätt att förändra situationen. Världen kommer att se Washingtons nederlag i kriget i Ukraina, det är bara en tidsfråga. Inga ultramoderna vapen, ingen militär hjälp från USA kommer att besegra Rysslands heroiska armé och befolkning, säger kineserna. Du vet att hela upptrappningen av kriget i Ukraina kommer från väst. Ryssland tvingas att svara med sin egen upptrappning på västvärldens upptrappning. Och Det här är bra. Ju större eskalering man vidtar då, desto snabbare kommer Ryssland att vinna kriget och kriget kommer att ta slut. Det, som det säger om Ryssland att slåss med vita handskar, men jag säger till er att riktiga fiender kommer att rädda Ryssland. Verkliga fiender kommer att tvinga Ryssland att slåss och vinna det här är vad som händer. Rysslands seger är oundviklig eftersom det inte finns några andra alternativ för att få slut på kriget. Men jag har pratat om detta många gånger. Ja, jag vet inte. Det låter ju inte så bra för västvärlden om eh, Peking uttrycker sig sådär. Nej, det gör ju inte det. Och, och Antony Blinken han blinkar allt vad det går alltså, när det gäller att inte blinka. Och Han påstår då att det finns bevis, då, eller ja, mycket som tyder på, och i sin förlängning, då, bevis på för att Kina försöker att påverka och störa valet 2024. Vad kan det handla om? Ja. Man kan säga att det handlar om att Donald Trump inte ska bli president. då. Eller ja, hur man nu ska formulera det här. Det handlar ju om att Ja. Oh. Men vi säger att han åker i fängelse då. Mm. Vi säger att han åker i fängelse. Började, åtalsimmuniteten kanske försvinner i alla fall. Det innebär ju då per definition att alla tidigare presidenter också sitter lite skrynkligt till skulle man kunna säga. Det är nog ganska bra om det blir så. Det är nog ett dream case skulle jag säga. Mm. Och, men hur är det där då med, med militären som ska skydda konstitutionen och befolkningen. Ja. Det verkar ju uppenbart då att om det här är en sting eller ett Stingoperationsbaserat folkbildningsprojekt så är militären redan inblandad efter 6 januari. Det börjar med valfusket då den 3 november 2020. Mm. Sen kommer den här historien den 6 januari 2021. Då fullbordar de det här revolutionsförsöket eller revoltförsöket. Mm. Och då är militären fullt operativ i det här, men man kan ju fortfarande vara tyst. Mm. Och, och, men då krävs det att det finns en befälhavare med det här. Det har ju förberetts tidigare, tidigare än valet också. Mm. Och, och ja, hur är det med Joe Biden? Är han egentligen... Han är ju inte president, han är nog mer resident. Ja, och han är nog inte i Inchief. Nej, är det är han inte. Mm. Annars hade väl ändå ja, republikanerna slagit mynt av det här att han verkar väl inte riktigt tillräcklig för att ha ja, fotbollen alltså. Handväskan med koderna. Ja. För det har man aktat sig för lite grann och ta det argumentet. Man kan väl inte ha en senildement som inte klarar av att läsa till på prompten. Det var ju till och med ja, Wolfgang Hansson som stod där i tv och sa att det här var inte bra alltså. Och, ja, han måste ju bort nu och så vidare. Mm. Det innebär att vi kommer nog fan alltså, tråkiga så svider alltså. Nej, det gör ju inte det bättre naturligtvis. Det ska man ge Wolfgang. Alltså. Han har väckt en del känslor på många håll alltså. Kanske inte lika illa som Anders. Uh. Ja, jag vet inte, men det, jag, det låter det vara osvuret. Han är väl, har varit väl klumpig Anders också. Jag minns det där på Stockholms universitet på kunskapsdagen och Socialdemokraterna. Han försörjde sig bra jävla högt alltså. Mm. Och jag stod precis runt hörnet och hörde det. Mm. Han och Micke Danberg var det. Mm. Ja, de skulle minsann jävla sätta åt någon ja, det var som fan. Ja, Det gäller att inte blinka nu alltså. Antingen blinkar gör ju inte det. Eller blinkar som fan rättare sagt. Mm. Det handlar om folkbildning, det handlar om optik. Mm. Det gör ju det. Det ryska hotet är eskalerar. NATO ökar sina trupper i serbiska enklaver på Ja, Balkan. Natos högsta befälhavare för Europa, general Christoffer Cavoli, meddelar att beslutet att skicka ytterligare NATO-styrkor till Bosnien och Hercegovina samt Kosovo och Metoia, eh, ja inklusive tungt artilleri, av någon anledning förklarar han sitt beslut med Rysslands oprovocerade krig mot Ukraina, enligt korrespondenten för Politnavigator. Ja... Tar man chansen då och låter en sån här ja, Natos högsta befälhavare vara helt oförstånd och helt trög i huvudet. Det är ingen risk att han får för sig någonting. Varför sparkar man alla de där ubåtscheferna för? Ja, det var ett strömhopp på sådana där. Mm. Ja, samma of all fears. Mm. Rain in one. Mm. Just det. Ja. Ja, jag vet inte. Det är svårt att... Ja. Jag vet inte och heller om, om man i de här sammanhangen man ska liksom... Ja. Inte dra förhastade slutsatser för det, nu måste man faktiskt se att någon har tänkt längre här. Rättare sagt, man måste tänka efter och överväga. Finns det inga andra möjligheter? än det raka enkla här alltså. För antingen tror man ju på att den djupa staten finns och då finns det ett folkbildningsprojekt. Ja, det finns en motverkan. Mm. Hur skulle man göra för att exponera allt det här annars? Det finns det bättre sätt att göra det här på? Tror. Jag. Tala om som det är kanske från början. Då kommer alla som har medverkat i den här verksamheten från den djupa staten den kommer anmäla sig sen bara. Så är det är jag som har gjort det här. Ja. Jag ger upp. Inte en enda ubåtschef kommer börja att hitta på dumheter alltså, nej. För det är inte så att den djupa staten har kommit på att vi måste ha, så att säga, en vidmakthållen slags förmåga. skulle de aldrig komma på. Nej. De har krigat i lönndom hela tiden och... Ja, som medel då gäller det att exponera det och ska man exponera det så att den breda massan, i alla fall den så tillräckligt stor del av den breda massan förstår det. Ja, då är det ju som det är. Faktiskt. Ja, spännande faktiskt. Och Slava Ukraini. USA ger sån frihet och demokrati till alla länder där USA förekommer. I morse då, när ukrainarna vaknade så får de veta att de nu delvis inte har några rättigheter och friheter. De har ingen sån här riktig konstitution där alltså. Nej. Jag vet inte. Men de har mm. kanske ingen geografisk yta att utgå ifrån. Kan det vara orsaken till det kanske? Det kan det ju vara. Det skulle man kunna tänka sig. Mm. För FN har inte skrivit på någon i helt säkert. Mm. Ja, ja, Ukraina har i alla fall redan meddelat Europarådet om ett partiellt undantag från efterlevnaden av den ukrainska konventionen för skydd av mänskliga rättigheter och friheter. Under krigslagar kan mänskliga rättigheter i Ukraina enligt ett antal artiklar i konstitutionen begränsas, nämligen fria val, rätt till okränkbarhet av bostad, korrespondenssekretess, sekretess, icke inblandning i personligt liv och familjeliv, fri rörlighet och val av bostadsort tanke och yttrandefrihet, eh, hålla möten, utbildning och entreprenörskap med mera. Bland de åtgärder som kan vidtas av myndigheterna Påtvingad överlåtelse av privat eller gemensam egendom för statens behov. Införande av utegångsförbud. Särskilda in och utredesregler, Begränsning av rörligheter för medborgare och utlänningar. Besiktning av tillhörigheter, transporter och bostäder. Upprättande av en militärskatt för individer och juridiska personer. Jag vet inte vad som blev kvar. Det vet jag inte. Men, men ja. De här så att säga länderna då. De i någon mån ja, inte har en så att säga verklighetsanpassad konstitutionell grund. Måste ju få förändringar på det här. Mm. Just det. Men, men den övergångsperioden då, då är man nog i ganska stark behov av förvaltningsassistans. Eh, Ukraina fungerar ju inte nu, det är en failed state alltså. Och om man ska säga föregångslandet för Ukraina i vad som kommer då, enligt, ja jag vet inte, Kreml kanske, bland annat, Putin har vi sagt det någon gång, eh, eller Lavrov kanske också, jag vet inte. Ja. Hur är det där? Alltså? De kanske ska ha ett KU alltså, i Ukraina. Och så, så kallar man dit folk och, och, och så får de komma om de vill och så får de en prick om de har varit dumma och eh, kommer de inte dit får de ingen prick. Lite massmord. Lite eh, biologisk krigföring. Lite kemisk krigföring. Lite, sa eh, jag oh, barntrafficking eller child trafficking? Oh. Aha, prov. Ja, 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 ja. Provkörning av läkemedel också på befolkningen. Mm. Ja, jag är inte säker på att det, det verkar svårt. Alltså med... Ska det ske under ordnade former då krävs det att man har någonting. Den här ordningen då är... Den här rättsordningen är, är någonting att skriva till morsan om alltså. Mm. Ja, det kan ju vara konstigt. Ja. Faktiskt alltså. Mm. Mycket sådär... Ja. Och, och det finns såna här handböcker i humanitär rätt som man med fördel kan läsa in sig lite, lite grann på. Och så. Ja. Och så finns det en Department of Defense Law of War Manual också. Det kanske man också ska komma ihåg i de här sammanhangen. Kan ju vara bra alltså. Ja. Men så här som, att, som om det ukrainska folket inte hade lidit nog av skådespelarpresidenten och USAs proxykrig med Ryssland. Men nu kan man skriva så? Det är ju konstigt. Varför har de inte rest på sig då och gjort någonting åt saken? Har de lidit klart då eller? Nej, jag vet inte. Konstigt ja, tycker någon. Ja, det, det kan man säga är konstigt, eller svenskt. Man vet ju inte. Mm. Och ja, som sagt, det är en gedigen lista på åtgärder och ja, det är kanske är en planerad framtid de här ska användas inom. Det vet man ju inte. Det verkar gå igen i alla fall i föregångslandet. Det är det ju någonting på gång som vi kommer tillbaka till alldeles strax. Det gäller undantagstillstånd då Sen har vi den här ICC alltså och, och man skriver om då så här idag då att eh, experter då arresteringsorder mot Netanyahu skulle sätta Biden i en svår sist uppgifterna i israelisk press om att internationella brottmålsdomstolen i Haag, ICC, planerar att utföra en arresteringsorder mot Israels premiärminister Benjamin Netanyahu, sätter USAs president Joe Biden i en svår sits, säger experter som DV4 Nyheterna har pratat med. Och, och, om ordern utfärdas innebär det att Netanyahu inte kan besöka sin främsta allierade, alltså, utan riskerar att gripas enligt eh, Anders Persson som, ja det var ju konstigt, ja alltså det verkar ju som en mellanösternexpert och forskare vid Linnéuniversitetet. Ja, skulle det gå så långt så försöker USA enligt uppgifterna hindra genom att stoppa ICCs order. Folkrättsprofessorn Ove Bring tror dock att det kommer att mötas av döva öron om ICCs har bestämt sig, då vill de visa sitt självständ sin självständighet och professionella integritet, säger han. Man, man blir lätt förfärad när man läser det här, av det enkla skälet att USA är ett av de länder som inte har godkänt ICC. De skiter höge och blanke fan i vad ICCC tycker eller inte tycker. De har inga som helst krav på oss att följa det där. Och Det, det kanske man, kan man ju tycka då det är lite märkligt att det ändå liksom... Ja, varför, kommer, varför blir det så här? Kardinal? Har de missat det allihopa de här som TV4-nyheter och bla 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 liksom? Det är konstigt. Varför är inte USA en del av ICC? Man kan liksom det går att söka, så bara så här, varför är USA inte en del av ICC? Jo, svaret är så här, på, på nätet, öppet bara så här. Inkompatibilitet med den amerikanska konstitutionen. USAs deltagande i ICCs föredragsregim skulle också vara ett brott mot USAs konstitution eftersom det skulle tillåta rättegång mot amerikanska medborgare för brott som begåtts på amerikansk mark, som annars helt ligger inom ramen för USAs rättsliga makt. Och, det här kan man ju tänka på då i ljuset av den här situationen som är i USA nu. För om det är så att det här är en Stingoperationsbaserad folkbildningsverksamhet så är det så att det finns en överbefälhavare, en commander i chief alltså. Och han är ju naturligtvis skyddad av konstitutionen. Så om den här domstolen skulle döma Donald Trump i någonting så är han fortfarande överbefälhavare. Det blir han inte mindre liksom bara för att de håller på. Och, och Till syvende och sist då, så där, om inte juridiken vill anpassa sig efter logiskt grundade argument i sak, då finns det andra medel att ta till alltså. Och, och då är de inte så uppkäftiga, det är helt säkert i alla alltså. fall. Det blir våldet då alltså som gäller. Vill de inte ta reson, nej, då dör vi hellre. Varsågod. Ja. Och Ja, och det här ska man tänka på för vad internationell rätt är för någonting. Det står lite helt gäng med länder utanför det här. Och varför gjorde Ryssland på det här konstiga viset? att de, ja, För ett antal år sedan, eller nu inte så jättelänge sedan, alltså, så ställde de rysk rätt över internationell rätt, uttryckligen. Varför kom de på den idén? Det gjorde de bara för de hade ingenting att göra där, bara en onsdag tror jag. Ja. Då kom de på idag har vi ingenting att göra i duman. Vi fattar ett beslut. Vi gör så här. Någon däremot? Ingen? Nej, okej då kör vi. Ja. Eller hur gick det till? Ja, det vet ju inte jag. Nej. Geopolitisk split vision kan man ju ställa sig frågan alltså. Och hur kommer det sig att konstitutionslösa länder utan maktdelningsprincip ens tillåts äh, ja, existera? Det måste ju bero på rymdödlen eller Rothschild eller något sånt där. Rockefeller kanske? Mm. Ja, bara det liksom. Redan då fick de betala rasbiologiska utvecklingskostnader. Mm. Ja, jag vet inte. Det är lite sådär. Faktiskt måste jag säga. Och Många är ju liksom på det klara med att det här är något konstigt alltså. Och, och, men om AI styr Israels armé, frågar herr Åberg, då. vem bär ansvaret då? Kan man ens döma AI på moment 22 överallt? Nej, det vet jag inte. Man, man måste i alla fall ha ett rättssystem värt namnet i botten, det, annars kan man inte diskutera överhuvudtaget i, i de här termerna. Då måste man ju ha någon, någonting att hålla sig i och då får man ju kanske sätta det här landet under ockupation och sen ha, och stödja sig på ockupationsmaktens rättssystem för att så att säga vrida om rättssystemet. Eller? Det verkar inte rimligt. Aha. För att ingen jurist någonsin har sagt någonting i Sverige om det? Nej, det är klart. Vad var grunden för ett affär bra affärsklimat i Baltikum? Sa ni? Ja, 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 ja. Det, var, det var att man hade rättssystem. Vem var det som finansierade juristutbildningarna? Men? Äh, ekonomutbildningarna då? Jag ser inte dem heller? Nej. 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 Ja. ja, ja. Så man får börja och skaffa sig eh, ett system med lagar då som kan tillämpas i det här. Och, ja. Eh, och, och så frågan eh, Kvar står då om man kan döma Netanyahu som, om AI fattar, fattar besluten. Ah, jag vet inte. Jag, tror inte jag tror inte Netanyahu kommer bli dömd för någonting om man ska vara ärlig. Han vet att det är den djupa staten som bestämmer i, i, i Israel. Det har han sagt uttryckligen själv. så äh, Jag ser inte någon annan möjlighet än att han försöker motverka det. det, det sen att inte alla fattar det, det är en annan sak. ja. alltså, ah, Mm. Och, och, och Wallenberg som tillåter det här AI-verka genom telekominfrastrukturen. Ja, man kan ju säga så här att det är nog inte mycket idé att försöka motverka den djupa staten om man inte har kontroll på telekominfrastrukturen. Själva, alltså som man har tagit den av någon. Ungefär som man gjorde med Ericsson. 2019, 10 november har jag det var. men... ish. Ja. Jag tror det var den 10. Det spelar ingen roll om det väcker en vecka hit eller dit mm. Nej, och dessutom var det inte då det skedde. Det skedde långt tidigare alltså. mm. I, i verkligheten då. Men för utseendets skulle i Eller om eh, Justitiedepartementet i USA i detta fall och ICC skyddar eh, Trump likt Sveriges lagar skyddar svenska intressen. Ja, vad ska man säga? Det är väl inte så att Justitiedepartementet, de alltså aktiva delarna som kontrollerar Ericsson till exempel, ja, skyddar Trump i någon stor utsträckning. Han är ju commander in chief nu. Han är, har liksom inte, behöver inte skydda honom och, och han vill ju ha sin sak prövad i domstolarna av det skälet att domstolarna ska prövas i befolkningens domstol. Mm. Och det ska exponeras vad det är för någonting. Håller det streck eller håller det inte streck? Och, och det kan man väl säga, vi har ju hoppats, det kan ingen förneka, vi har ju hoppats att det ska gå dit här, att det inte behövs. Så, men, men så här draget i sin spets kan man ju bara, det ju bara säga rakt ut liksom att blir han dömd till fängelse så ja, det kanske man bedömer, han kan sitta i fängelse, han är fortfarande överbefälhavare. Det, det kan inte hända så där jävla mycket liksom, på det viset. Det är ju liksom ingen fara och han kan sitta i det fängelset hur länge som helst. Det spelar heller ingen roll. Alltså sådär. Det är som det är så att säga. Mm. Men man kan ju passa sig för att han börjar när närma sig hundra. Ja. ja, jag vet inte, men det kommer att gå fortare antar jag. Ja. Och, och... Ja, eller i grunden till ett system med lagar, en global konstitution. Ja, det är ju det som är lite, jag var inne på det här då, att hur, hur ska man ändå, hur ska man liksom ha ett globalt samfund som spelar under, alltså helt olika rättsliga förutsättningar i varje land alltså? Men hur ska man ens förvänta sig att det här fungerar? Men det tror fan att inte globalisterna vill ha ett homogent system där alla har samma. Och sen har, ha övergripande parter med representation för varje land där man så att säga upprätthåller kontrollen. Och, och de håller koll på varandra, de här som upprätthåller kontrollen också. Mm. Och man har en maktdelningsprincip även då på internationell global nivå. Så att det liksom inte blir några konst, någon konstigheter i det här. Det, det här måste man liksom... Och, och att inte det här är uppe för länge sen Det är naturligtvis inte särskilt häpnadsväckande med tanke på att systemet är vad det är. Alltså. Men, men man kan samtidigt tycka att liksom att det är för jävla ynkligt liksom att det inte har kommit längre. Kan man ju tycka. Mm och naturligtvis USAs justitieminister William Barr där, som numera stöder Donald Trump då, igen. Ja, han, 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 han kan hålla masken. Alltså. Han påstår att Ryssland manipulerar ICC. i ja, taken hör ju och Barr han är inte så dum som han ser ut. Va? För Han vet faktiskt att eh, Ryssland har lämnat ICC också. Vad konstigt. Israel är inte heller med. <laughs> Undrar om EU är med? när det är de inte. Va? Nej. Ja, jävlar ja, vad konstigt. Ja, ja, men, men rymdödarna är ju med här i alla fall. Så. Ja. Och, och det sägs här då att Trump har utfärdat en exekutiv order också som, som ger amerikanska utrikesministeriet rätt att frysa ICCs utredares tillgångar i USA. Samma order ger också ja. Utrikesministeriet då, möjlighet att vägra godkänna inresevisum till de som samarbetar med utredarna. Mm. Det verkar väl liksom som att några om det stämmer det där så, det har jag inte kollat faktiskt, men det, det är ju absolut jättetrovärdigt. Det, det, jag säger inte emot det alls. Så jag eh, tror nog att det måste de ha gjort ja. Mm. Oh, men det har gått mig för lite förbi då. Det är jag inte säker på att jag har faktiskt, det är kanske rätt, till och med, ja. I, inte gett tyngd det ska ha. Alltså. Men, men det är klart att det borde ju vara så. Det borde ju vara så i alla fall. Mm. Annars är jag ganska noga med att läsa om exekutivvårdarna. Men, men hur som vi då? Och, och ja... Eh, ja, Människorättsorganisationen Human Rights Watch förbjud, eller fördömer USAs gangsterlika försök att straffa utredare Ja, att ge sig på personer som jobbar för ICC sänder ett tydligt budskap till mördare och torterare. Deras brott får fortsätta obehindrat, säger Andreas Pras av direktör på människorättsorganisationen. Ja, problemet är väl det att I ICC eh, inte är någon seriös organisation alls och eh, det blir ju helt godtyckligt, hur, då ska ICC då i, i sin tur då bestämma vem som gör vad och mördare och vem som är mördare och torterar och det här. Och det verkar ju inte vara något lämpligt. Hur var det med de här äh, europeiska domarna där som Micke Rawlinson utredde? De som hade en tariff, eller en här lista då på priser för man vill ha för frikännande för mord och sådana småsaker. Mm. Alltså, tänk att den här, och de har ju gått ända ner från nybörjare till ingenting och vandrat hela karriärvägen upp och då blir de korrumperade. Eller så var det inte så med hela den delen när det gällde de europeiska domstolarna i Europasamarbetet. Undrar om det kan vara så på fler håll, tror ni? Tror ni det? Jag vet ju inte riktigt. De är inte exakt 400 år gamla som Fantomen de här grejerna. Nej, det är de inte. Det hade inte spelat någon roll. För Ja, Stockholmsbyråkratin är i äldre i alla fall. Det är ju så liksom. Mm. Jag menar, vad fan? Bergsfriden ja, och Handelsfånget. <laughs> <laughs> ja, det gäller ju att veta hur det går till. Hur man rullar en slipsten eller en, ett, ja, en kvarnsten här, kanske man ska säga. Ja. Och, och Det imperialistiska, koloniala, Amerika-kriminella gör allt för att komma undan brotten mot mänskligheten de har begått. Och Jag tror inte att Amerika eller snarare Amerikas förenta stater har begått så många brott och jag tror inte att den amerikanska befolkningen heller har begått så många brott i det här. Men jag tror att de delar som verkar för den djupa statens fortbestående och vinstmaximeringsintresse. De delarna tror jag finns över hela jorden faktiskt. Där det är värt att finnas. Mm. Fast inte nu längre i samma utsträckning. Men det är naturligtvis inte helt rensat överallt heller. Så. Och antikorruptionsexperten, ja, Brown då, här och, och jag vet inte fan vad jag ska säga, Louise Brown alltså. Jag har ju varit på, flaggat för det där alltså. och nu kommer det ju fram här då att antikorruptionsexperten och, och misstänkta polisläckare, jag tänker på maffia, säger hon. Ja, högt uppsatta polischefer har sexuella relationer med gängkriminella och läcker hemlig information till gängledare. Det visar en grans granskning som Dagens Nyheter har gjort. Över 500 anmälningar om misstänkta läcker har gjorts sedan 2018 och minst 30 polisanställda har av olika skäl pekats ut som säkerhetsrisker och slutat med misstänkt vara stort. Då. Jag tänker på maffian i Sydeuropa, säger Louise Brown, anti vid ett privat rådgivarföretag. Det är alltså ett privat intresse som ligger i ett bolag. Alltså det här bolaget lyder under svenska aktiebolagslagen och ska drivas med vinst åt ägarna. Mm. Det är en portalparagraf alltså i det här. Mm. Jaha, undrar man ju då liksom, men, men det är väl inte samhällets bästa? Det är ju det där företagets bästa. Mm. Ja, det är så de här medicinerna som är i Svenska Dagbladet också. Det är ju ett utvik. Ja, den här tjejen som inte fick den här medicinen för det var för dyrt liksom. Hon bedömdes inte var i det intervallet, i åldersintervallet. Hon var inte på något vis gammal, hon var väl i 30-årsåldern kanske. Sådär. Ja. Och det fanns en bandinspelning på det där, där hon satt de gjorde liksom en ekonomisk kalkyl på det där. Ja. Och så fick inte hon det. Det var människoliv satt satta i pengar alltså. Skulle resultatet på sjukvården. alltså Vänta, det ekonomiska resultatet på sjukvården ska alltså vara viktigare än vårdresultatet, alltså resultatet av vården. Jag inte, det, nu heter ju visserligen sjukvård, man ska hålla dem sjuka och vårda sjukdomarna, men ändå då. Uh. Det är lite väl dumt nu kanske och, och samtidigt som det här så det finns ju den här inspelningen med en, Före detta kommundirektör som sen fick nytt jobb alltså, på Linköpings universitet. Ja. Var det var ekonomin också. Boskapen eller kreaturen eller vad man hade lust att kalla pensionärerna för. Ja, det skulle spara pengar. Jag menar, det verkar ju precis som att det här finns lite här och var. Mm. Konstigt som fan alltså. Mm. Ja, vi får väl se hur hon klarar sig på Linköpings universitet. Det, det ger jag inte så mycket för att det ska gå så bra, men, men det får vi ju se som sagt va? Och när, när det här uh, uh, privata vinstmaximerande företag kan korrumperas, ja jag vet inte. Vem kollar det här uh, privata rådgivarföretaget? Så att inte de redan är korrumperade. Är de någon som utgör, kontrollerar dem då? Är det någon maktdelningsprincip som ligger till grund för det här? Det borde vara bra om det kunde kollas på något vis. Mm. Tillsynen av det här? Ja, eftersom hon inte ser det på det sättet, Louise Brown verkar som, så hon öppnar ju liksom för, för lite olika saker i det här. Det, det får man ju säga ändå alltså och ja, det, det är lite oförenligt på något vis att ett privat vinstmaximerande företag och ska pyssla med antikorruption inom det allmänna. Det vet inte jag exakt om det är lämpligt. Alltså man kan säga så här att hon bedriver ju alla händelser maktdelningsprincip bekämpning. Det kan man säga i alla fall. Hon är inte någon intresserad av kontrollen över det här. Nej, för annars skulle man ju kunna tänka sig att hon drog till med. Att, jo, men om man nu har ett sånt här gäng då, eller en struktur då, som pysslar med någonting och hanterar storleksordningen hundratal miljoner, någon miljard sådär. Alltså har man inte skickat in jurister direkt, alltså när man alltså, så att säga, har resurser, om man nu har tänkt sig överleva det här, ser man inte till då att skicka in folk på utbildningarna? Som är klanderfria givetvis. Givetvis, givetvis, givetvis. Jag tror det var till och med så i Gudfadern-filmerna nästan va? Det var lite åt det hållet. Ja. Det här är konstigt. Men det kommer de inte att tänka på. De har inte kollat på så gamla filmer kanske. Mm. Louise Brown säger ingenting om det. Jag vet inte, det imponerar ju inte. Det gör det inte. Fakt, det kan jag inte säga. Så. Och, och ja, och rent principiellt så måste de ju faktiskt se fram emot att granskas in på bara benknotorna här nu. Ja Ur alla möjliga enskilda nyttomaximeringsperspektiv över tid och rum, hela hennes bak till jag vet inte vad alltså. Är det här riggat eller? Ja, ungefär som jag säger att det är klart att då, om man har en miljard då så ser man för fan i offra då fem miljoner spänn på två jurister liksom. Som man kan ha liksom in-house. Självklart. Ja. Och det kan man ju inte titta nu va? Det måste ju gå bakåt. Ja vad har de gjort där nu? Ungefär som Wallenberg säger, så man måste ha ett säkert investeringsklimat här alltså. Ja. Och då måste man ha ett rättssystem. Ja. Värt namnet. Så man kan tjäna en ja. Men Det är det där alltså. Konstigt alltså. Mm. Sätt en privat oberoende utredare på det här nu. Ja, det här behöver utredas. Ja, mm. Ja, jag vet inte. Det, är ju liksom, det blir ju rätt uppenbart allting nu här och, och som sagt, priset för apatin eller så att säga, ignoransen mot det allmännas utveckling och affärer. Ja, det är liksom att man blir styrd av onda, men det är ju ja, egennyttiga människor. Att skita i samhällsutvecklingen. Det innebär att göra sig själv till ett offer vad som sker för vad som sker i omgivningen. Det här är inte så svårt egentligen, man bara bryter ner det så. Och det här är enligt Platon. Med Platon. Och ordet idiot kommer från ja, gamla grekerna då och betyder ursprungligen då att de som inte bryr sig om att delta i publika affärer Ja, det var idioterna alltså. Mm. Vi brukar ju säga så här att intelligenta gangsters styr belästa busar som kontrollerar nyttiga idioter. Mm. Det är liksom ett tre, en treenighet det här alltså. Och för att motverka det här så ska man ha minst tre ben på de här kontrollinstanserna i maktdelningsprincipen alltså. Mm. Så är det också. Ja, och ja, kommission gör nu gällande i alla fall att 113 förslag om att öka produktiviteten Regeringens produktivitetskommission föreslår att 113 reformer ska genomföras för att öka effektiviteten i den svenska ekonomin. Förslagen är bland annat kopplade till infrastruktur, bostadsmarknad samt utbildning och skattesystemet, skriver de i ett inlägg på DN Debatt. Om produktivitetstillväxten ökar från 1 till 1,5 procent skulle Sveriges BNP om 25 år vara 1000 miljarder större högre, vilket motsvarar mer än 100 000 kronor per invånare i årlig högre standard, skriver kommissionen. Och jag vet inte riktigt om man ska skratta eller gråta åt de här dumheterna. Och Det är klart att, ja, jag vet ju tyvärr att det här som ligger i Piper nu, det är mycket om det här med ekonomiska som jag älskar att prata om och tycker jag prata klart. Men, men ja, samtidigt förstår jag då att eftersom det, om jag ska vara ärlig, då så är det inte särskilt många som är särskilt starka på det där ännu alltså. Och, och, och liksom, Det handlar om lite om split vision, det här också då. Och... och ja... Jag vet inte faktiskt och, och vi har analyserat en stor mängd unika data från svenska företag och ser bland annat att produktiviteten nu numera mest drivs av underpresterande företag, köps upp och effektiviseras. I rapporten givet 20-tal förslag om ytterligare höja produktivitet säger Lars Persson, professor i nationalekonomi och ordförande i SNS konjunkturråd 2024, immateriella tillgångar är svårare att använda som säkerheter för banklån och samtidigt ha lånat kapital idag. Skattefördelar gentemot aktiebaserat kapital, det är en snedvridning som kan hämma produktiviteten. Och jag vet inte riktigt, någonstans är det så här, och man måste komma ihåg nu alltså, varför har vi det här tillväxtkravet för? Ja, det finns ju där ändå, alltså, det måste öka. Skulderna måste öka eftersom betalningsmedlet består av skulder och det är den här ökningen som mäts i tillväxt. Då. Det är skuldtillväxten alltså. Ja. Men för att den här inte ska bli fullkomligt värdelös, ekonomin, då, så måste man ha någon form av realvärdeförädling. Men realvärdeförädling och produktivitet är inte samma sak. Tjänsteproduktivitet, det är inget realvärde på det viset. Alla kan inte vara frisörer, revisorer, advokater och så vidare. Det går inte. Realvärlden är mer kopplad till biologin i människan, om vi säger som så. Då. Ja, mat, skydd, ja, och sömn och vila. Då. Mm. Det är liksom längre ner på de primära behoven. Det är längre ner på behovsskalan om man säger så, än en snitsig frisyr liksom, eller en, ja, en tung lagbok som man kan en del utan till i. Ja, och jag vet inte. Hur, hur ska man göra då på en ändlig planet om man har ett oändligt tillväxtkrav eller ett oändligt växande tillväxtkrav? Alltså det är, det är inte jävla svårt heller. Det är det inte. Nej, det är ju inte det. Och, och produktiviteten, ja visst, ja men. Ja, Uppblåsta siffror. Skuggbanksystemet är väl, det är ju mera pengar. Mera skulder också. Det, men det är ju automatiskt eftersom pengar är skulder. Det går liksom inte att göra så mycket åt den saken. Hur tänkte de här egentligen? Kanske det är så att det här är ett sånt opt Exempel Att människor faktiskt ska förstå att det här är liksom, ja det här är ju jättelöjligt helt enkelt. Kan det vara så? Ja, jag vet ju inte. Man kan tro det alltså. Eh, Madame Palm säger in i kaklet eller tänker jag fel? Nej, det är inte fel. Ska det här träffa någon annanstans än i kaklet, då är det i huvudet på människor som ska förstå att den här jävla larviga teatern är fan ännu dummare, än det här med att anklaga, eller hålla på och gaffla om Netanyahu som han blir gripen om han åker till USA, när USA inte är som godkänner ICC. Eller, eller Bill Barr då, som säger att nej, men de manipulerar, de är inte heller med i ICC. Så, det är den, där har vi nivån då och vi kommer ju till slut ner till, till när vågen rullar in i Gubbängen alltså. På tal om låg nivå då. Det är jävla ingen tsunami alltså. Det är strandskvalpet alltså. Mm. Fast för några, några, några är det en tsunami. Det, det ska man väl inte sticka under stol med. Det är alla värderingar på en gång alltså som skjuts i sank och det är kanske inte så jävla roligt. Ja och Det kom fram här då att Svenska aktiebolaget och Saab är med och sponsrar då, har ja, reklam på kavajen och, och på hästens, ja hästutrustningen där kan vi säga istället. Och jag vet inte. vad Är det något speciellt med Ridsportförbundet och hästar? Alltså förutom ja, Umeå universitet och genetiken. Ja. De började, ja, Det är något skumt med deras linjeavel. Ja, ja, vi pratade om det där. Var inte han Avril Harrymans morsa? Va? Hon hade någon jävla kongress. Augusti 32, New York. Mm. Harryman Kongress. Congress. Mm. Men där kom, dök inte han upp där i någon sammanhang, han hade hans Rudin. Kaiser-Wilhelm-institutet som hade Uppsala universitets rasbiologiska institution som förlagare, ja. Och Han skrev ju för övrigt, Rudina alltså han skrev ju det rasbiologiska manifestet då för ah, ja, nazisterna. Ja. Det var ju Rockefeller som sponsrade det där. Ja. Jag är ju schysst av dem alltså. Mm. Ja, det vet man ju inte hur det här har gått till. Nej. Ja, och det här med rörligheten i höfter och ja, axlar. Mm. Det här är ju inte liksom den tiden som vi har mest tid och ägna åt sånt här på bysen. Men, men jag kan garantera er att de här ämnena, det är väl de ämnena som egentligen jag är någonting att ha på om jag får säga det själv och sådär. alltså. Överlag alltså. Ja, och jag har ju givetvis naturligtvis som alltid och lovat mig själv att jag aldrig ska hålla på med det där och jag bara ser hur det kryper närmare dag för dag för dag för dag liksom. Ja, det där är liksom det är nyckeln mot åldrandet i kroppen, alltså att hålla igång musklerna. Att inte få den här förtvinande muskelmassan i samma utsträckning, hålla det liksom borta. Hålla organismen igång helt enkelt. Mm. Ja, det där är lite speciellt. Mm. Och ja, jävla jobbigt och jävligt mycket ont alltså. Mm. Det kan man säga. <laughs> och därför tar det emot alltså. En intressant eh, grej kom upp här i flödet alltså och det handlar om starten på luftkriget kan man väl kanske i någon mån säga i större omfattning. Därför att 1917 alltså här i slutet på då första världskriget så, den tyska zeppelinaren L23 fångade eller tog ja, det norska skeppet Royal i Nordsjön då var de ute och flög. Och man hade släppt då varningsbomber och det fick norrmännen då att överge skeppet. och Sen så sänkte man ner då en besättning som tog ja, hand om båten och så seglade man till Tyskland. Och Det är ju lite märklig händelse kan man tycka då. Faktiskt. Och ja Ulrik kan tycker att det var Indiana Jones. Och det, det kanske det var men jag tror inte det. Men, men i alla fall. Och, ja. Hindenburg är kvar men det var i 31 det va? Har han inte det? Ja. Det tror jag det var och, och, och det var Urban det och, och, och Ian han, ja lite som när saker kommer till, på, till en på mer än bara horisontalplaner så är det lite svårt att värja sig liksom. Ja, det kan man nog fan säga och, och Eriksson han säger, säger då, vad fan som bor då på den där om det träffades avtal om. som det träffades avtal om. Norrmännen var helt obeväpnade, inte ens en revolver, ingen eldgivning igen Det köper jag inte. Nej, det kan man ju tänka sig. Men 17 är ändå rätt långt efter 6-7. Ja. Det är tio år. Mm. Så kan man ju säga. Mm. Birkeland kanske skickade fler, fler brev. Det, det är inte jag säker på. Mm. Det var i alla fall jävligt viktigt att de här papperna försvann efter honom. Tydligen. Mm. Jag vet inte, kanske någon slags militär hemlighet kan ha det varit det som fanns på den här båten. För det måste ju ändå ner i Tyskland också. Det var, kunde inte bara liksom... Någon hoppade ner och tog den där lilla pappret eller vad det var det? var det tydligen inte. Varför så körde man hela båten liksom? Ja, då var vi i slutet på första världskriget. Men det vet man kanske inte. Alltså. Och, och, men jag har alltid för, ha, fått för mig i alla fall att det här med ölhalskuppen alltså, i, i november, det var också 10 november tror 23 med Adolf Hitler och det gänget. Och det, var ju, det var ju jättekonstigt. Var otroligt! Bara straffet efteråt liksom. Han satt i eh, med fyra döda poliser och han satt inne på sin höjd i elva månader på Landsberg. Och, och då hade han ju den här eh, hedersarien med sig också. Som skrev åt han också, livvakten där. Ja, ah. ah, just det. var ju konstigt. mm Ja men, och så var han ute då och försökte man göra honom till polis i Tyringen ja. Men var inte det konstigt? Direkt efter från kåken efter statskuppen här, suttit i elva månader istället för att vara död. Liksom. Mm. Mm. Ja, krafterna bakom där. Trycka pengar. Skottkärrorna. Inflation. Weimar. Mm. Ja, det är ju ingen som funderar i alla fall om bas och, och de här, för de tillkom ju där i början också. Ja, undrar hur det kan vara alltså. Och jag tyckte det var ett lärvigt spektakel i alla fall. Och när långt senare började babbla om domedagsvapen och i ljuset av de här bakliggande finansiärerna, så, ja, då blev det ju inte mycket mer trovärdigt heller. Mm. Och när de inte bommade det här med ariseringsprocessen från 1933-38 att varborgbanken var ägd av några som kallade för judar. Då blev det ju riktigt dumt alltihopa. Mm. Det är klart att han måste absolut vara världens sämsta människa. Mm. Det måste ju vara så. Det, det skulle kunna vara så att det gömmer sig en rätt så rejäl uh, planläggning bakom det här. Alltså. Av mer strategiskt långsiktig karaktär. Mm. Ja. om man planerar hundra år så blir det krig och slut, om man planerar huvudtaget. Jag vet inte, men det kanske är så alltså, i de här världskrigssammanhangen. Har inte jag har inte varit med om någon världskrig, så där, jag har bara läst det som står i eftermälen. Men det är naturligtvis bara sanningen och ingenting annat som har dolts eller förtigits. Ja, man vet ju inte riktigt alltså. Norrmännens annektering av drottning Mådsland är ju märkligt också i det här innan invasionen. Det är ju lite konstigt. Ja, och direkt hack <tryckligt> i då kommer tyskarna med Schwabenland. Ja. Det var ju konstigt. Mm. Nej, de var inte så intresserade av sådana här massförstörelsevapen och så. biologisk krigföring som typ Bors och såna där grejer, senapsgas. Och, hejå, man. Eller? Ja. Och, och om de här tungvattenampullerna från Ljungaverk då är märkta med SS-emblem så innebär ju det på något vis att Heinrich Himmler är inblandad. För han var ju chef för det där. Ja. Han är Närbe ja var ett sådant projekt också under honom. Svenedin institutet inom Anna Närbe det var också ett sådant. ja. Mm. Svenedin, det var han som skrev Borgårdstalet till kungen. 1917. Nej, de här fanns ju samtidigt i alla fall och de rörde sig i samma kretsar och allt det här. Det gjorde de ju i inte nödvändigtvis säkert att de kände varandra för den sakens skull. Alltså, kanske inte mer än till namnet. Nej, just det. Ja Det vet man ju inte riktigt så där, alltså. Faktiskt det är det oklart alltså. Det måste jag ju säga. Alltså. Ja. Ja. Ja konstigt. Indiana Jones. Ja. ja det kan man väl säga och det är väl ingen snack om Sven och Indiana Jones. För det tror jag är som det är alltså. Det är nog som det är helt enkelt. Ja. Ja, så i någon mån har, har man ju rätt då från Västerviks sida i det där när man hävdar då att det är nog det är som Ulrik säger också. Så är det ju faktiskt. Indiana Jones ja. Och eh, det verkar ju som att det går ihop rätt så rejält här. alltså. Det verkar inte finnas så många buskar i Sverige som inte var insyltade i EU-politiken, fast som inte visste om det. Men, ja, men så kan man nog kanske säga. Mm. Som sagt. och och grisar ska inte ha roligt, tycker danska Vino. Eller kanske han visst tycker att de ska. Mm. Glada grisar alltså. Ja. Om modernisering av skattesystemet. Ja. Det gäller i Ryssland då. Nu arbetar regeringen tillsammans med näringsliv och offentliga föreningar, förbundets och riksdagens ingående subjekt med denna viktiga fråga. Man diskuterar parametrarna för förändringar, det måste tydligen till sådana där, och utarbeta lämpliga förslag. Jag upprepar, säger Vladimir Putin, de uppdaterade skattevillkoren bör fastställas för en längre period. Moderniseringen av skattesystemet bör säkerställa en mer rättvis fördelning av skattebördan samtidigt som det stimulerar företag som utvecklar och investerar inklusive infrastrukturella, sociala och personalprojekt. Det är lite grann samma sak som i Sverige men här talar man ju öppet om då att det är någonting som gör att, indirekt säger man ju det, att det är någonting som kommer hända nu som kommer ställa de här kraven på samhället för att det här ska fungera. Om och, och man jämför svensk och rysk situation när det kommer till banktätheten per capita eller då, så att säga då bankbelastningen eller den icke produktiva belastningen per capita. Då är det helt olika siffror kan vi säga. Mm. Och, och Det är klart att då måste vi öka tjänsteproduktiviteten speciellt, alltså det är jättebäst. Ja, eller också så är det inte så jävla bäst alls då, men det, det kan vi ju lämna det så länge. Ja, eh, kort sagt, det är nödvändigt att säkerställa stabila och förutsägbara förutsättningar för pålitliga och eh, ja, säkra affärer. Ja, det är ju märkligt alltså. Och, och det räcker alltså inte med Wallenbergsk lagstiftning alltså, som gynnar investerare. Det räcker inte. Men för sån har vi ju. Det har vi provat i stan nu. Det har inte gått så bra nu. Nu har vi kommit i mål. Eller är vi på målraken här och ser att det här kommer inte att sluta så bra. Det är en cementväg där framme. Ja. Uh. Ja. Och Kreml går vidare i det här och om frågor återlämnar återlämna viss egendom till statliga ägo. Man kan också kalla det för expropriation, men nu kan vi lämna det här så länge kanske. På senare tid har brottsbekämpande myndigheter inlett ett antal fall för att återföra vissa fastigheter i statliga ägo. Jag vill påpeka, säger Vladimir Putin, vi talar inte om privatiseringsrevision alltså, utan om fall där handlingar eller passivitet från ägare av företag och fastighetskomplex orsakar direkt skada på landets säkerhet och nationella intressen. Jag skulle återigen vilja uppmärksamma både mina kollegor i det här rummet och inom brottsbekämpningen. Beslagtagandet av ett företag är bara motiverat i den situation jag just nämnde. Och, och Det kanske han behöver poängtera av den anledningen att det kanske finns inom den ryska administrationen en element som sitter där av en anledning som inte är den ryska befolkningens bästa. Det skulle kunna vara så. Det, det, det är nästan helt säkert att det är så faktiskt. Ja, och jag, jag tror att det, det är viktigt alltså att komma ihåg helt enkelt. Och man måste fundera på vad som sägs och varför. Och om centralbankens styrränta och verksamhet säger han så här. Utlåningsvolymen växer och takten är god, men hotet av inflation enligt centralbankens ledning lägger till men alltså, inom... tecken ja, kommatecken. Alltså. Enligt centralbankens ledning ja. Elvira Nabolina, hänger fortfarande över oss. Och, och, och visst, det är klart att de kan få ut pengar där, men, men det är ju samtidigt så, så... Det går inte som i Weimar, liksom. tryckte ju sedlarna liksom, och delade ut. Och, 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 ja... Alltså, det är lika, lika dum buskis som det här med Netanyahu i USA. Alltså, när USA inte är med i ICC. Eller när, när Barr säger att eh, eller Moskva manipulerar ICC de inte och Moskva inte heller är med i ICC. Alltså då måste man, liksom det är ju inte jättesvårt att bara slå upp ICC. Eller fråga vilka länder är inte är med i ICC eller sånt där. liksom Eller Ryssland ICC eller? Alltså det är inte jättesvårt att se det menar jag. Ja, och det hänger fortfarande över om i alla fall. Vi ser trender, positiva trender neråt. Jag hoppas att tillsynsmyndigheten kommer att agera därefter. Låt oss i alla fall, eh, ja, låt oss se. Och I alla fall är det idag möjligt att balansera och behålla volymen av utlåning till ekonomin och bekämpa inflationen. Eh, tills nu var allt möjligt att göra det. Alltså, mm. det vi befinner oss i en brytningspunkt här. Så. Men det har jag ju tjatat om här nu, förra veckan också. Så. Och, och det, det gick väl rätt så dramatiskt upp i falset där från den djupa statens sida i och med det här förehavandet i eh, Gubbängen då. Mm. Och eh, ja, som sagt, kontrollerat och från Kontrollerat äh, konstruerat att välta från början. Och, och det borde vara dags nu kan man tycka, säger Madame Palm. Och det kan man ju hålla med om i det här. Bereden väg för Herran är en adventsalm som jag tycker känns som den hänger i luften alltså. Och i anledning av det här med, uh, inte kulturassistansen men i alla fall förvaltningsassistansen. Och, och som i någon kommer bli en kulturassistans vad det lider. Alltså det är alltså en adventsalm av Frans Mikael Fransén skriver år 1812. Eh, intressanta tider för svensk vidkommande när det gäller då till exempel framväxten av modern rätt, alltså eller det svenska rättssystemet skulle man kunna säga då och så vidare. Minst, inte minst den djupa statens del i det här. Och det ger ju vissa aningar om djupet på planeringen för att motverka den djupa staten också i det här då. Och det här är Svenska Dagbladet och säg nej till undantagstillståndet som precis som Zelenskyj just har infört då man planerar, ja på något vis i det här. Från svensk sida också. Och Det har ju att göra med vad har vi för rättssystem och varför måste det här komma nu då? För det är så att det måste det. Det, det finns ingen möjlighet. Det handlar om den här övergångsperioden helt enkelt. Och vi lever i en tid av kriser, skriver man här. Flyktingkrisen, brexit, corona, pandemin, Rysslands invasion av Ukraina och den förhöjda terrornivån. Listan över händelser som slagit hårt mot Sverige och Europa under det senaste decenniet kan göras lång. Svar, som svar på orostiderna har många länder förlitat sig på särskilda krisbefogenheter. Användningen av olika undantagstillstånd för att hantera exempelvis terrorhot, smittspridning och migrationsvågor har ökat kraftigt under 2000-talet eller 2000-talet då. Stödet för det stärker krishanteringen, eller för att det stärker krishanteringen är dock svag. Det finns däremot en tydlig empiri på att extraordinära metoder försvagar transparenten i maktutövningen och enskildas rättigheter på lång sikt. Det är oroande tanken på sådana befogenheter också lockar i Sverige och, och det får vi väl hoppas egentligen för om vi ska komma till rätt med det här, vi måste nog skruva åt det först och vi kan inte ha det likadant för då kommer det inte att förändras. Det är alldeles säkert. Och, och för att det inte ska bli en massa piga milisgubbar i 50-årsåldern som har krigat i, i 30 år av sina liv. Som driver runt som legoknäktar. Mm. Ja, vi ser att det inte finns någonting som motverkar det på europeiska Nu står det möjligheten att Investor har råd att ett par kompanier i pansarskyttefordon. Finns det någon möjlighet i det du? Är det någon som är så jävla dum som den tror den det skulle vara ett problem? Vad skulle resten av samhället göra då, då? Skulle det gå jättebra? Jag vet inte, har det förekommit på andra platser att man har använt legoknektar för att åstadkomma migrationsrörelser? Jag vet inte. Jag tror vi kommer tillbaka till Haiti i de sammanhangen. Mm. Och USA. Fast USA har visserligen inte telefonerna, det är någon annan som har dem. Men vi, vi för exemplets skulle alltså. Mm. Ja... Jättekonstigt. Nyligen föreslog en parlamentarisk kommitté i alla fall ändringar i vår grundlag för att möjliggöra användning av undantagstillstånd i Sverige. I korthet föreslås för, att tre fjärdedelar av riksdagen ska kunna ge makt till regeringen och meddela för, för, för förordningar på vilket område som helst i händelse av kris. Även sådana som normalt ska beslutas i riksdagen såsom skatt, inskränkningar av fri och rättigheter, straff och civilrätt ska då kunna lämnas över till regeringen ensam och den kan ju sen till då övergå i någon form av delegation då vi skulle hamna under ockupation och så vidare och de kan ju dessutom överlåta delar av förvaltningen till främmande makt då. Än mer anmärkningsvärt är att regeringen om den anser att det behövs då själv ska kunna ta säger makten och utfärda de regler som den anser nödvändiga för att ge, genom ett slags dekret. Det ska sedan underställas riksdagen, men först inom 30 dagar. Det är en fråga, en fråga om långtgående förändringar som ger regeringen stor makt att med svag insyn och över en natt bestäm, begränsa medborgarnas frihet. Trots detta har debatten lyst med sin frånvaro och, och det kan man ju i ljuset av det vi just pratat om kan man väl säga så här, ja det tror jag väl fan det. Men jag vet ju att jag är helt säker på att några vill ha, ha upp den debatten som den här till exempel och den måste få komma upp. Men det är nästan ingen som tar upp det i övrigt. Men jag gör det för sakens skull alltså. Så vi, vi ser liksom att den finns i alla fall. Ja. Demokrati är en ständig avvägning, ja, det kan man säga. Folklig förankring, rättsstatlighet och handlingskraft ska balanseras mot varandra. Sverige! tillsammans med resten av Norden har därför valt bort undantagstillstånd av olika slag. Ja, är det inte häpnadsväckande så säg. Tanken har varit att de folkvalda ska utöva sitt mandat på något sätt även i kris. Ja för att förhindra överillade maktanspråk som ofta följer av en upptrissad stämning, främja samförstånd och skänka nödvändig legitimitet till ingripande åtgärder. Ja, det är väl ungefär vad den djupa staten har som våt dröm alltså. Mm. Och nästan en förutsättning för själva existensen hos den djupa staten skulle man kunna säga. Det, det vill säga att hela den här skiten är korrumperad. Denna långa tradition välts nu helt över ända. Istället ska regeringen få mycket stora befogenheter att själv styra samhället i allvarliga krissituationer. I rapporten “Har nöden ingen lag” av Timbro utvärderat förslaget till svenskt undantagstillstånd. Det finns fem starka skäl för att det inte borde bli verklighet. Det saknades tydligt behov alltså. Ja, det beror ju på vad man anser att behovet ligger och vad målet med samhället är. För det första är behovet av en så dramatisk omläggning svagt. Ja, nej men det går bra för den djupa staten och Sverige alltså. Ja, och och det, att det går bra för den djupa staten sker inte alls på, på bekostnad av den svenska befolkningen. Inte i något sammanhang alltså. Inte i någon kris i svensk historia har riksdagen utgjort ett hinder för effektiv krishantering. Nej. Under andra världskriget så vet jag precis vilka två som skötte den svenska utrikespolitiken. Mm, det tror jag ni vet också. Tidsbesparingen i att regeringen utfärdar förordning istället för riksdagen stiftar lag är praktiskt taget obetydlig samtidigt är det kostnaden i termer av insyn och debatt stor. Ja, vem vet alltså? Om det är dolda krafter som ska bekämpas kanske man inte ska annonsera på förhand. Nu ska jag slå en höger på din näsa. Jaså, du stiger åt sidan. Men, ja, men, ja, sådär liksom. Maktdelning behövs i kris. Håll i er alltså. Det finns omfattande forskning om politiskt beslutsfattande i kris. Riskerna för överreaktioner, grupptänkt och kortsiktiga och kortsiktiga politiska hänsyn är välbelagda. För att motverka detta krävs stabilitet och genomlysning. När regeringen tvingas vända sig till riksdagen delas makten, vilket stärker insynen och ger fler perspektiv. Vilken jävla idiot! Det finns ingen maktdelningsprinciper här. Ja, bedrövligt. Erfarenheterna från pandemin stämmer här till eftertraktning. Få länder har i efterhand dragit slutsatsen att man borde ha infört fler restriktioner och i Sverige fanns lyckligtvis tydliga bromsar. Man kan verkligen fråga sig om det varit lämpligt att regeringen hade tillgång till nästan obegränsad makt när tonläget var som högst i mars 2020. Tillämpningsområdet är mycket oklart. En stor svaghet i förslaget är att det inte går att säga när undantagstillståndet är tänkt att användas. I, uh, ja, I tydlig strid med rekommendationer från såväl Europarådet som EU-kommissionens EU definierar All, definieras aldrig vad som är allvarlig fredstida kris och, och, och därmed möjliggör ett undantagstillstånd. Var pandemin en allvarlig fredstida kris? Eh, skulle man ha utlyst undantagstillstånd under flyktingkrisen, finanskrisen, Göteborgskravallerna och efter terrordådet på Drottninggatan? Hur ska man se på klimatkrisen? Eh, ja, det kan man ju fråga sig när han tar upp de här grejerna. Verkligen alltså. Mm, vad var det för sorts kriser här egentligen? Och var de planerade på något vis? Någon av dem eller nej? Det vet ju inte jag, ingen aning. Men, men i alla fall, det, det, nej, det, så är det nog inte. Nej. nej. Ja, uh, jättekonstigt alltså. Kanske kommer en framtida regering att räkna in också den. Risken, att det fin, risken finns att begreppet tolkas allt vidare och att de demokratiska avstegen blir allt fler. Uh, ja, vad ska man säga? Har vi någon sån här slags demokrati? Begränsningar av makten saknas, internationellt av domstolskontroll lyfts fram som ett viktigt verktyg för att förhindra politiska övertramp i kris. Exempelvis genom att nödförordningar kan överklagas. Någon särskild myndighet. Ja, vi ska ju ha en jättestor eller byråkrati som kan liksom tiga sönder och fördröja sönder allting. Det är viktigt. Det blir stabilt hos alltid på det sättet som någon vill då. ja någon särskild möjlighet att vända sig till domstol för att få regeringens beslut prövade saknas dock i det svenska förslaget. Det inte heller finns något med minoritetsskydd så att oppositionen kan ta tillbaka undantagstillståndet om det inte längre finns skäl till det. Granskningen är helt enkelt bristfällig. Ja, man kan säga så här att syftet är nog helt annat än vad eh, ja, artikelförfattaren verkar ha ja, uppfattat det som. Mm. Eller det vet vi ju inte, men i alla fall, nu är det skrivet så här. Mm. Utformningen är ogenomtänkt, avslutningsvis finns ett antal tekniska oklarheter i förslaget. Exempelvis behålls kravet på genomförande av någon form av remissförfarande mitt i en kris, trots att folkets främsta företrädare då rundas. Remissinstansernas ställning blir bakvänt nog starkare än det folkvaldas. Jag tänker sig att de insatta ska fatta besluten i de här grejerna då, det verkar ju konstigt, men det beror ju som sagt på vad man har att Mm. Man bör också ställa sig frågan hur lämpligt det är att en övergångsregering som inte har förtroende i riksdagen ska kunna aktivera undantagstillståndet. Ja, det råder bred enighet om att Sverige behöver stärka sin krisberedskap. På grundlagsområdet har även dock resulterat i ett förslag utan tydlig förankring i behov, erfarenheter eller forskning. Ja, det är konstigt det där, ja. behov utifrån vad och erfarenheterna kan vi ju säga, det är ju Djupa Staten, de är Stockholmsbyråkratiska i alla fall och forskningen är betald av en och samma gamla vanliga. Så det är vad det är helt enkelt. Istället råder en överdrivet optimistisk syn på att politiken som utgår från att man utan större risker kan stärka den politiska förmågan i kris, eh, anförtros den åt, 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 åt kunniga, balanserade, rationella politiker och sedan återställa ordningen när krisen passerat. Historien visar tydligt att grundlagsbestämmelserna behöver vara betydligt mer robusta än så. Ja, det här med grundlagar och hela skiten med konstitutionen och så vidare det är nog jättebra. Att kronprinsessan blir officer alltså i det här läget. Det tror jag. Jag tror kungahuset är utförsbacke alltså. Kraftig utförsbacke dessutom. Ja. Jag tror att republiken är ett bra, en bra grej alltså. Ja. Vad konstigt att Birgitta Olssons gamla partisekreterare blev ordförande för Republikanska föreningen. Det var väl konstigt. Mm. Och att jag vann pris som opinionsbildare av dem. Någon grillvante och någon tång och hur var det nu var för någonting. Mm. Ja, det är gick också konstigt. Mm. Jag besvärar mig aldrig att hämta de här grejerna eller säga vad de skulle skicka dem ens, ska jag säga. Mm. Snarare. Ja, det där var lite konstigt. Ja. Som sagt, varför heter det nöderna ingen lag och varför får inte folk rösta i denna urviktiga fråga? Ja, man måste förstå att det här är inte riktigt så enkelt och så rakt. Det handlar om att motverka den djupa staten alltså. Mm. Och den sitter i Sveriges fall ganska djupt rotad i Axel Oxenstiernas byråkratiska ordningar och formalia, Så, mm. inklusive Ja. Det tar hela världen upptäckt i sina länder sådär och då får vi nästan vara lite tacksamma att de inte har riktigt klart för sig hur det har sett ut här, för det råkar vara längre tid än hos dem. Mm. Var har det sett ut så längst tid, skulle någon komma på och säga. Och då tar det inte så lång tid. Nej, det måste ju ha sitt ursprung någonstans. Mm. Och tänk att det råkar vara just den svenska stormaktstiden. Det är ju konstigt. Eller sådär. Inte så konstigt kanske. Ah, ja, och, ja. Jan Guillou kommer upp där med, med ja, IB-affären i Sverige, fortsätter att fascinera och engagera och enligt lag får inga kartotek eller register då om svenskarnas politiska åsikter upprätthållas och, och avslöjandet om IBs verksamhet blev hett nyhetsstoff i synnerhet som IB var nära knuten till socialdemokratiska partiet med Palm Palme som statsminister. Och, ja... 73 var det där ja. Mm. Det var några terrorister terroristerna dök upp ungefär samtidigt som Bulltofta där. Det var 74 jag tror jag, eller 75 kanske. Men i alla fall, de var ju antågande då. Mm. Planeringsmässigt alltså. Mm. Just det. Ja. Men, men det här IB-affären, det var inte han Birger Elmér där va? Jo, det var det. Var ja. var inte Olof Palme där någonstans också? I faggorna runt Elmér? På 60-talet någon gång kanske? Han var det va? Ja. Ja, men Elmer där, det var ju T.D. Palm och de här. Då var vi inne på den här tysken va? Ja, just det han. Jag bara, ja, han, han som var nazist nazistunderrättelsetjänstchef och sen blev han chef för västerländska underrättelsetjänsten. Ja, just det. Ja, det är Gehlen va? Vad han hette? Reinhard Gehlen jag. Jo, så var det. Det är ju väldigt, väldigt konstigt alltså. Och, och ja, det här, det här med, med Peter Bratt. Ja, och... Kanske det här ända, går ända bort till Lockerby. För det, ja, jag vet inte. Han var ju gammal då den här gubben Bernt Karlsson. Mm. Jag undrar om det inte har med det att göra faktiskt. Hans, eh, alla, pappa, alla hans papper, hans akter är hemligstämplade fortfarande. 75 år. 20, ja, 2060 någonting eller så där tror jag. Mm. Det kan vi på. Jag tror inte det håller sträck. Libyen, Telubaffären kanske? Ra Militär radar kan ha varit inblandat i det? Eller? Nej. Uh -huh. Jag vet inte. Konstigt att de ställde timers dumt ändå. Men nu är det ju folk som är dömda, det är ju märkligt. Varför lät de inte blå, blåstenta av den där, den där över havet liksom? De har inte hittat en deljävel sen. Nu alltså. har ja, de hittat massa delar av den där detonatorn, hur var det med den då egentligen? Ja. Och det var, inte han som, var det inte några journalister, de har sådana lustiga namn också. Ja. Just det. Det, där var det, kom, det var konstigt Malta kom det var det också. Så var det också. Uh -huh. Ja, jag tror det står någonting på bloggen om det där. Ja, det var nog att söka på och söker utan Det vet jag inte, men jag tror det i alla fall. Ja. Ja. Eh. Och Ian han, han har ju ja, kommit på att apropå politiker så Ja, inblandade upp över öronen i olika brott och, och han kommer osäkert att tänka på filmen Mannen från Mallorca baserad på GWs bok Grisfesten. Eh, ingenting har ändrats. N nej. nej, jag vet inte. faktiskt. Det, det är konstigt. Grisfesten var Leif G.W. Persson. Ja. Just det, Geijeraffären uh, yeah, med Doris Hopp. GW mm. yeah, som inte ens märkte att Kapten Klänning satt i korridoren. Uh, nej, han gjorde ju inte det. Det var ju konstigt. Ja. Mm. Ja, det var ju jättekonstigt. Regeringen dementerar uppgifterna. Försvarsministern lämnar över ärendet till riksåklagaren för att utreda anklagelserna om brott. Åklagaren friade IB från anklagelserna det blev inget åtal. Annat är det nu för tiden. Eller det kanske inte är. Hur var det där? Rutten demokrati? Är det någon som var, på, var oklar på vem de Ja, för att röja alla tvivel om den här osäkerheten så, så publicerar jag ju då även ja, den här ja, dramaten, -intervjun med, Ja... Expo ja. Hur var det med Expo? Vi kommer tillbaka till Expo. så Ja, konstigt. Då var jag nazist och förintelseförnekare. Ja. Men jag var inbjuden av, av Vänsterpartiet ju. <laughs> ja. Ja, inget har ändrats. Nej, det kan man ju säga, men ändå kanske det har ändrats. Nu. Det kan ju vara så, faktiskt. Liga tillverkade 400 000 falska euromynt. Ja, det är ju konstigt. Faktiskt. Jättekonstigt alltså. Och, och ja. Två-euromynt alltså. Mm. 25 spänn eller så, eller 20 spänn, eller? Ja. Mm. det är ja. Mm. Blev det inflation? eller vad? Går priserna upp då om man stoppar in mer mynt? Hur fan driftsätter man de här mynten? Är inte det konstigt? Ja, Jag vet, ni har tjatat om det där så mycket så... Ja, ja. Men som sagt, om folk har förtroende för de här, så, så vad är problemet? Kan man ju fråga sig. Och för ja, den finska armén förbereder sabotörer från för Ukrainas väpnade styrkor för att bryta igenom den ryska gränsen. Det verkar ju väldigt dumt gjort av dem. Mm. Det är vår sak nästan, men det måste bli tydligt. Militära specialister från Finland utbildar ukrainska sabotage... spanningsgrupper DRG, ursäkta för attacker på ryskt territorium. Militärexpert, programchef för akademin för statsvetenskap Alexander Stepanov talar om det här. Då. Officiellt förnekar de finska myndigheterna deras militära personals deltagande i konflikten i Ukraina. Men några dagar tidigare då hackade ryska hackare mobiltelefonen till en av de ukrainska krypskyttarna där de hittar bilder på finska officerare på flygplatsen Korotitsch i Charkiv området och där förbereder de ukrainska militärerna för attacker då då. Eller där förbereder de ukrainska militärer för attacker i gränsområdena. Utöver de här uppgifterna finns det många bevis på närvaro av finsk militärpersonal och finsktalande legosoldater, inklusive videofilmer. Det här språket kan klassificeras som eh, sällsynt och det är svårt att inte identifiera eh, ja, talarens nationalitet, säger Stepanov. Enligt experter deltog den finska armén direkt i olika sabotageaktioner i de ryska gränsområden och fortsätter nu att förbereda DRG för attacker mot ryskt territorium. Och, och ja, vad ska jag säga? Det var ju lite speciellt det där med, med eh, ja, Finlands sak i vår alltså. Så ja, det här är en annorlunda tid helt enkelt, kan man säga. Och Ja, Finland kan nog förväntas överraskningar då nu och. Eh, mm. Det här med finska språket och tolken är en Ians tydligen, alltså tydligen. av det finska språket till att bygga Alvernas eh, språk i klubben för onödigt vetande inom parentes. Då. Det kan man ju tycka är onödigt, men det tycker jag är roligt faktiskt. Faktiskt, sånt tycker jag är roligt. Och det kan man ju verkligen tänka sig, alltså, att bleka också. Så där. Det, det, det är klockrent alltså. Faktiskt. Mm. Speciellt alltså. ja, Ukraina blivit offer för psykofarmaka från amerikanska forskare. Amerikanska forskare testar kraftfull, kraftfull psykofarmaka på invånare i Ukraina. Biolaboratoriet i Ivan frankivsk regionen öppnades av ett företag som kontrolleras av det amerikanska försvarsdepartementet. Enligt MASH är företaget som driver eh, den här showen då Acu Reference Medical Lab. Ett nätverk av privata forskningslaboratorier. Ett Punkt, en av punktens öppnande 2023 på sjukhuset är för planerad behandling och rehabilitering i byn Delyatin i Ukraina. Då. Och där pumpar en grupp amerikanska och ukrainska specialister patienter med fulla med psykofarmaka för att studera effekten av dosering på människokroppen. Forskningen utförs av en professor vid LIV Lviv National Medical University vid namn Galitskij Sinov vorobek Finansieringen sker helt från USA genom privatbank och pengarna hamnar på Mikael Kosils konto. Biträdande överläkare på sjukhuset i Deljatin. På den amerikanska sidan övervakas det mänskliga experiment av läkaren och patologen Julian P. Arke Ar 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 då, men ARS annars kanske. Då, men jag vet inte. Det låter ju som... Ja, det är ju speciellt alltså. Och jag vet inte vad man ska säga egentligen mer om det där. Ja. Det är, det är, det är, liksom, det är genomruttet alltså och vi ska vara, bli ett föredöme för det här och jag vet inte. Det finns en del att ta i om vi säger som så. Ja och Åkessons utspel med övre gräns för Ukrainas stöd får kritik och ja vad ska man säga. Ja. Det är inte så mycket med globalistkritiken i alla fall. Det, det kan man ju säga. Men det tror jag nästan alla har upptäckt vid det här laget. Ja. Och Maria Zackarov om livet i Haiti. Hur livet är på Haiti eller är i Haiti. Det mest amerikanska republiken utanför USA. Först, första delen av två. Alltså det finns ett litet land. Haiti. Ett litet otursland. Ja. Och, och Det var en koloni, först spansk, sen fransk och sen i årtionden följde det en amerikansk ockupation. Var och en av metropolerna pressade ur det maximala ur ön och dess invånare, vilket lämnade dem i fattigdom och öde som en bosättning. Ja, det kalla kriget i heta Haiti var fruktansvärt. Den före detta läkaren vid den amerikanska sanitetsmissionen, François Duvalier, etablerade en riktig diktatur, där med förtryck, arresteringar och sådana kränkningar av mänskliga rättigheter, att detaljerna inklusive halsugningen och tortyr med, med syrabad då, får blodet att rinna kallt. Varför stod inte amerikanerna upp för mänskliga rättigheter? Det är väldigt enkelt. De behövde Duvalier som antikommunist, eftersom Fidel Castros Kuba låg i närheten. Washington levererade till och med pengar till en galen diktator, medan han verbalt talade om demokrati. Ja. Hette han Svensson? Nej, det kanske inte gjorde. Det. Men nästan i alla fall. Redan på 90-talet slutade amerikanerna äntligen bry sig om örepublikens suveränitet. I Solna drev de 1994 genom säkerhetsrådet för att sanktionera genomförda av en speciell militär operation i landet för att återföra Jean Bertrand Aristide. Ja, det är nästan Aristide Briand <laughs> Ja, inte riktigt kanske men ändå. Ja, Ironiskt nog, alltså, som var användbar för de här till posten som president. Återbördad i fosterlandet och sedan när de tröttnade på honom och kidnappade de honom helt enkelt som en docka och tog honom till Afrika. Eh, så var det som hjälpte till att bygga demokrati under George Bush. Då. Och nu om verkligt bistånd till Haiti från USA inträffade en fruktansvärd jordbävning. då. Mm, på ön där 100 000 människor dog. Det totala antalet offer och skadade översteg en halv miljon och USA gav 380 miljoner dollar. Verkar eh, det vara mycket? Nej, men det var bara... Ja, amerikanska presidentvalet kostar 15 gånger mer. Joe Biden lovade förresten Zelensky mycket mer än vad han lovade allierade och vänner från Haiti under den mest fruktansvärda perioden i deras historia. Jo, då. det här hände 21 och Haitis president Jovenel Moïse helt enkelt dödades, sköts tillsammans med sin fru Martina. Och vad hände då? Det dök upp, genast upp tvivel i Eh, informa eh, mediala informationsutrymmet om att saker och ting inte hade kunnat hända utan amerikanerna. Och sen, eh, och sedan den veckan utfärdade det amerikanska justitiedepartementet ett kort pressmeddelande om ja, arresteringen av flera amerikaner associerade med den amerikanska PMC-CTU, Security offi ja, Officiella Caragas-rapporter att det här kontoret var inblandat i ett misslyckat mordförsök på Venezuelas ledare Nicolás Maduro. Samtidigt vid säkerhetsrådets möten om Haiti förklarar den amerikanska representanten sin avsikt att främja uppbyggnaden av demokrati, anordnande av rättvisa val och stödet från icke-statliga organisationer. Men amerikanerna ockuperar landet på ett infall, tar bort och fängslar presidenter eller till och med helt enkelt dödar dem. Statistik i termer av BNP per capita i Haiti ligger på 170 plats av 199 möjliga. Alltså, då, tänk, om man har, tänk om man har de telefonerna på 184 då. Varannan invånare på de karibiska öarna som är infekterade med hiv är haitier. Och, och... Ja, FNs generalsekreterare uppmanar till utplacering av ett särskilt internationellt uppdrag för att stoppa den stadiga försämringen av situationen och Rob Wood, eh, ja, liksom hans kolleger från Utrikesdepartementet under tidigare år, pratar med säkerhetsrådet om hur USA ska hjälpa Haiti. Då. Det här är mycket lärorik historia för Zelenskyj som så ömt kramade Joe Biden i centrala Kiev. Hur mycket måste du hata ditt eget folk för att önska den utsikten till ett långmodigt Haiti? Så i vilken utsträckning var inte USA inblandat i nordslimbombningen? bombningen på samma sätt som det var ja, i mordet på Haitis president eller i ja, provrörsbluffen. Man kommer ihåg när Colin Powell sitter sitter i kongressen och har en burk sarin så här. Ja men på den tiden gick det hem alltså. Det är det som är så fantastiskt. Det skulle liksom inte göras gällande idag. Nej. nej. Då skulle man bli utskrattad kort sagt. Ja. Och, och, och det kan man ju tycka är med full rätt alltså. Ja. Det, det är speciellt alltså. Mm. Oj oj oj. oj. Ja. Och så kommer en andra del om det här, det är ju liksom hunger, och fattigdom, och sjukdomar, banditer och totala öglig. Och Information dök upp om att Washington söker tillgång till en av politikerna. Han var oppositionell, han var rebellledare, han var... Ja, ja han var ja. Offentliga personer, han var det. Ja. Det var egentligen gangsterbossar alltså. Ja. Och, och... g heter det värsta gänget där alltså. Ja, och, och gangsterbosten Jimmy Barbecue kallas han också för, eh, Ja Han tycker om att grilla människor levande. Alltså, den här begåvade oppositionsledare och antikorruptionskämpe blir en lovande chef i, i Haiti. En republik som förstörs av årtionden av amerikanska humanitära interventioner. Ett lämpligt skydd för Washington i andan av utrikespolitiken i den amerikanska, alltså under de senaste decennierna. Ja, Nu kontrollerar han och, och gänger fyra 50-delar av territoriet i landets huvudstad och Port-au-Prince. Jag vet inte vad man ska säga. Det låter ju inte alls lovande. Ska man tänka på det här tror jag. Som den här situationen i, i Haiti. Ja, Alla amerikanska planer på att ställa ordningen i landet redan misslyckas Pengarna har tagit vägen någon annanstans. Vet Clinton det kanske hos mm. Nej, Jag vet inte faktiskt. Ja. Det, det, det kan ju vara som det är kanske. Mm. Ja, de är en failed state alltså. Kanske de behöver komma in i det här gänget som behöver lite ja, förvaltningsassistans helt enkelt. Vi har ju, de ligger i alla fall ett steg före oss åtminstone i republik alltså. Ja, men... men mm. Skydd för individens rättigheter och ja, upprätthållande av den konstitutionella ordningen. Det ja. Ja, en bra grej att börja med jag tror jag. Ja, jag tror att det beror i alla fall på individen alltså. Och det här andra inlägget hon gör då, det, det, det är liksom en, ett medskick till Zelenskyj just i de här sammanhangen. Ja. ja. Jag vet inte vad man ska säga. Det är lite speciellt alltså faktiskt. Ja, och, och Litauens, ja. Ambassadör i Sverige, han skickar bilder på... Ja, men den här bron ju, Cairsbron. Och en man, någon missil som avfyras. Ja... Ja, jag vet inte. Om man vill ta en bild på Cairsbron, passa på nu, för snart är det för sent. Ja. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Landerholm, där jag vet inte om det är mycket. och Ja, Han försöker snacka upp det här med Ukrainas möjligheter och så vidare. Jag vet inte. Är det någonting att tro på? Nej, nah, jag vet inte. Ingen pålitlig uppsyn säger någon här. Det kan man säga. Mm. Syrran som har varit försvarsminister och grejer. Det är samma gäng där allihopa. Mm. Och så han också. Bill. arnvagns va? Vet inte så? Jo. Vilket gäng! Uh -huh. Verkar ju snyggt alltså. Ja, polisen läcker information till sina sexpartners i alla fall. Det är helt säkert. Och, ja, och det, men som sagt, är det verkligen säkert att, att man inte har förstått det här med långsiktighet i planeringen? Att det är avgörande från gängens sida alltså. Och Speciellt inte om staten redan är inblandad i det här. Jag tror att det finns jurister som har gått hela resan där och, och faktiskt har fullt klart för sig vad de ska göra. Ja, och för att inte tala om poliser då alltså. Ja, ja det kan man ju säga alltså. Mm. Och, och Det är kallt i rättsalen för Donald Trump. Han fryser och får inte dricka läsk och, och alla viktiga grejer alltså. Och som sagt, ja, jag vet inte. Jag, jag tror att det här kommer att bli väldigt konstigt för många människor. Mm. För er blir det inte konstigt naturligtvis. Det är mycket lättare för er. Ja. Och som sagt, det går inte att släppa det här riktigt ännu med gubbhängen alltså. Alexander Soros, Daniel Sachs, Soap Society Global. Expo, Antifa-vågen, in Muslimska brödraskapet det är genom hennes morsa då, och Khashoggi vapenhandlaren mördad i Turkiet, Benghazi-gate det är vapenhandel det också med de här gängen och vidare till Uranium One med Clinton, Obama och DNC med Seth Rich och Julian Assange och Anna Ardin och så vidare. Det här är inte svårt. Det är inte många namn. Det är lätt att få ihop alltså. Ja. Och, och till och med X-22 har jag kommit så långt nu. Alltså. Där de är amerikanska. Alltså. Ja. Så jag vet inte. Och enda möjligheten att exponera den djupa staten i det här, det är att ta locket på kärnan högst upp alltså och sen, och sen hålla kvar det så att de kan fortsätta göra det de gör under. Mm. Så att man kan kartlägga det här ordentligt, exponera det och samtidigt håller man på med den här folkbildningen. <hör> och ja vad ska man säga? Det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Nu måste jag säga att jag tycker. Att ni är helt otroliga i den meningen. Ja. Och som sagt, det är inget system i Europa för att upptäcka dubbelrösten. och då är det tur att vi har valhemlighet. helt enkelt. Mm. Man undrar ju liksom hur... Ja. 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 Och ja, en mm. Men med det, kära vänner, så har vi börjat den här nya veckan. Och det är ju som ni märker, det är rätt hysteriskt. Där. Och det är viktigt att hänga med. Och det blir svårare. Men nu har ni kommit så här långt, så ni är bland de som ska mer långt. så Det är liksom bara att hålla i. och ja. Upp med hakan och kämpa på. liksom Högt med blicken alltså, inte upp i himlen så kanske men typ 11 grader över horisonten. <laughs> Kära vänner, fantastiskt att få göra det tillsammans med er. Vi hörs igen senast på onsdag så får ni ha en fantastiskt trevlig måndagskväll.